Sjåførsjåførsjåfør, eller sjåførtrettifire. Jeg har den her ane da. Hva ser den? Bestem uten reknare. Ser det jo. 10 opphøyd til log av 1000. Skulle jeg kunne tenke så her. Om vi har en siffra 2. Det måste vara 10 upphöjt till x om, och endast om, x är log av 2. Alltså det här är vår y. Så det måste vara log av 2. Så 2 är samma sak som 10 upphöjt till log av 2. Så om vi har till exempel vi har a där, då, vi kan göra en allmän lösning på den här. Det måste vara 10 upphöjt till log av a. Och i den här nu då har vi sett att 10 upphöjt till log av 1000, det här är vår, 1000 är vår a. Lika med a, så det måste vara lika med 1000. Ska vi titta på b, så har vi e upphöjt till ln av 1000. Är det samma princip där? Om vi har a, eller vi har 2 är lika med e upphöjt till x, om och endast om, har vi x är lika med ln av 2. Så vi vill säga 2 är lika med e upphöjt till ln av 2. Det vill säga om 2 är a, så har vi e upphöjt till ln av a. Så vi ser här nu då, det här 1000 är vår a, så det måste vara 1000 här också. Vi tittar på c. Kanske det är bättre förklaring i b än i a. Ja, jag hoppas att ni hängde med. C är 10 upphöjt till LG 2. Vad är vårt a? Det är 2. Så det måste vara 2. D. Har vi e ln av 2. Så vad är vårt a? Det är 2. Så har vi